Ja, velkommen til F-dalalist mellom AP og TP her oppe i Vika og Arjun. Og jeg har akkurat haft 1 minutts tøgn for papan og TP-malmannen som til å være antagest i Gjørskvalde. Så han får etter dysten i det et skifte utalanda. Så at det dysten og går til å ta li og stillingene til Heimalin og Fist. Her det Hein Stenberg som mal. Utlager det Roe Danielsen, Karin Nilsen, Dimitri Jankovic, Dan Usøyle, Simon Samuelsen, Patrick Johansen, Sandri Ferø, Jonas Stenberg, Aron Clemensen og Rasmus Dan Sørensen. Og så det ekalagar av bansjonen Jakob Høygård, Søren N. Samuelsen, Martin Midjord, Bjartne Skala og Bjartje C. Nilsen. Så tar vi helt kjøtt TP lagerlistan, og det så Jostlein Majepi i Malmö, utlager Åtne Ørvarsson, Ragnar Johansen, Teitur Justinesen, Salmondur Beck, Albert Ado, Eirik Magnusson, Heine Mortensen, Kofi Appia, Endente Adama Gueye, Karl Beck, og utleggere ekaleggere så Abansson Boas Nitschke, Absalon Eliassen, Signar Olsen og Herve Din. Og vi har spilt i cirka 1 minutt, til Anton Chanso kommer en Bailey i hava finne bolten inn i Rostein Chakvernøren. Heien i Abmalmen, litt sånn ut til Dimitri, smekker han langt frem etter. Atler han til så ikke kan nummer her sånn her over, smekker han inn for det. Og Pon Karbekk, Karbekk for høtt, og han har så sammen for han, og ut av etter noen. Jeg hadde hatt det var Jonas Stenberg som leie inn for det ute i Hakrabordet. Så det Sandri Ferø legger han ut til Simon Samuelsen her ute i Born, og smekker han inn for det, men her i Jostlein Fister av Bolten og heldur noen trygt. Til så at B-linjen jeg synes skjert her i det. Tja AP her det Barer Olsen som utenfor Viskia, og i hans her sted kom Karin Nilsen av sentrala Mivatlund. Tja TP her det Stinne Unche Vegerlagaren, Teitur Olsen som mangler. Han sjukur, kom ikke når vet vi i det. Og så det første rundt om manualen til Heine Mortensen som smekker til, og Heien heldur noe rymlig trygt. Som jeg snakker om, så var det Teitur Olsen som mangler, og så det eisner Liskibaren, det vanlige Liskibaren Rockve Johansen som eisner ute vid Skia. Heimen Endente, så kom han atter at han har haft leikband. Så det tvær Asinto Kjertur Mivatler som åker suttje her det. Just omtaler jeg Karin Nilsen, renner ikke en langere sending frem til Patrick Johansen, men sendingen og lang og nøy til å kunne overråke han ega seg lutt. 8. til Heina Mikael Mortensen. Så han der presset til Bjerner her oppe, vinner bottene mine, men Eirikur fyrskumpa Sandri Ferø, så at han misser bottene ut del. Til Bjerner vunnet seg innkast. Færsens frem etter å vinne enda innkast. Eirikur atle så jeg tenker det, men litt han litt tjatt, det var Karl Beck som skal tenke det innkastet. Han blekker det frem og motor Teitur Justinesen, for Tamtan Arnan for ut. Og så hever han vel utenfor, jeg vet ikke hva i dommeren. Fruktsla for innkastet til TP. Det var tidlig stått til Eirik Magnusson. Heine Mikael Morsen, Ami, straffesparksplett, hjørnen og nær, og så var han sparket ut. TP hotla på det, ikke fast han framme nå enn alle. Eirik Magnusson til Heine Mikael, 2-29. Og så for Eirik Ronkall, fryspark. En sein takling fra Karin Nilsen, 2-29 og så et ovanta utslitt som kom nå til UIF som har lagt 28 og i Sarpudjeri mot Vuchingon. Det var ikke nok som vant i det.
Fryspark til TP og til Kofi Appia som skal ta dette frysparket. Det Mian Appia holdene, senter ut i høyre. Han smekker til flatt, og Ingen Stenberg helter honom. Ingen Stenberg helter honom. Vattraleikeren å fære noe fram. Kører han fram til Jonas Stenberg, iver til Roa Danielsen, like bare. Iver til Sandri smekker han fram etter. Så er det en skumpa over her til Danne Søyle som setter på armene av Richard og Karbekk, fryspark til TP, det har ikke stått. 8. Ørvarsson, fram til Ado, vi høtte noen. Til Teit Justinsen, Temmiran Vitamine, vi Hilton Sentre av Karan Nilsen, Salmond og Hjalpmannen, så til Heina Mikael, Ragnar Johansen, langsending iver i høyre suje til Eirik. Så mister Tepian, og når sendingar mine, AP setter ferdig at han søyler fram til Patrick til nummer 14, til Aron Clemensen, Viljan Karan Atter til Roa, til Sandri, så det Simon Samuelsson bjørs fram her i vinstri, driver inn i banan, man ble taklet over spillene av til Samuelsen, Aron, langskifting til Jonas Stenberg, flatt innlegg, men her vil det klire av Endenti i første hjerteløve. Endenti ikke av sånne vanlige plass i Mitamine, han ferdig at i mye fytla plass i tja Teitur Olsen, og i hans sted mine Heine Mikael Mortensen, og Heine Mikael kom inn, at dekka til plasset, som han etterlete. Så det noen unge herrer som og fytla plassene av Baum Mivatlen og Jahes som Baldino. AP av 5 stigen i F-deltene hertil. Unjon sier hun 5 jaunleidger. At han tog ikke spilte desten. Det altså et lente omfær. TP av 9 stigen. Og nå da Dimitri renner litt fram etter til Patrick, men her 8. Ørvarsson, Oslandje, veileggen til TP. Kører han atter til Joslain Majebi. Og på min dette Karin Nilsen renner til min der Heine Mikael Morsen i midtelen. Iver til Karbekk, Karl fram etter, Atlein til Teit Justinesen, men Abjørn kommer midtelen, Dan. Og venter seg hengneslig her. Før lagt han ut til Jonas Stenberg, helt ut i høyre søye, hva gjør han? Atlein måtte backen ned, slatter for det, og så det omrett via Simon Samuelsson fer. Oi, nei, for hva da? At det var Aron, Jesus, Aron Clemensen. Purasta fruer etter han har skått fra en abjæra fullstendiga kiksa i så la bolten og en silverfæte for fødselen honom. Han skulle bare smekkande kassan, nesten fruttmål eisne, og han traff han ikke på skammeligaste måte. En risa møvleidje til AB nu ukra spelt i 6,5 minutt av 4 halvleidje. Og stod han en 0-0. Men jeg tykker han får klare seg i nakken og undrande i Urgossi og i himmelens navn han kunne brenne en så stor mållega. Kom nok så kjatt til han, men han la altså og nesten sveva i luften og igjen perfekt i fluktingstøve, men han traff ikke bolten. Fryspark kom inn fyrir, det har vi oppi hvor Øtlen Abilagaren og Øtlen Tepe-lagaren eisne og ut av Øtlen til malspark til Tepe. Og hatt det vært et innlegg. Det langt flere innlegg som kommet ur høyre fra Jonas Stenberg. Han blevet nok så leser her ute i høyre båret til AP. Og Monty etnast her som ferner. Så færdar han kaptar spelkår og gjør sammen og back fram til Kofi. Kofi setter færa, i mikroingen nå. Fer fram av mikroingen nå, fer nok så midt fyrir. Så velger han atter til Salmond, ut og så inn til Ado. Ado, hva gjør han? Han røyner at jeg kan få vi ut i båren til Eirik Magnusson, flatten fyrir. Nei, det er ja, han får atter tøyna opp etter, og langt opp i hvor mannen som han skulle reka innfyrir malen og ut om til malspark til AB. Vi har spilt i 90 minutter av 4 halvleidje her oppe i Archon, og stod han en 0-0. Og som vi hørte i Janne, så var det UIF som har skåret det eneste målet som her til det skåret
Och i den 11:e omfärden och IF har skåra och det är av utevottlig motor Vuccinge. Så kommer upp här till akkurat dem. Ja, samtidigt runt jag finna Aron Clemensen, men Åne sending till Björn Vonjan Ato i rum till Kofi vi hade nog vi till en dente. Vi är pressa över Patricia. Att till Josline Malmon till Ottna. Ottne Rövarsson, en långsändning fram till Ato, men Dimitri är vet någon framåt. Här är det Ted Justinsen som mellan Atlas och motor på marschen vi helt center. Och så manglar han folk vis ut i borgen och fram Kattel. Frisparker inte dömt. Spelar kvar vi är men här är Salmon går mellan Arne Abjörn släppa vi är. Kan ni till Ragnar Johansson. Title ligger men nu är han så kommer upp till Björn Rönna Karin inne i fältet. Title Justinsen utanför fältet. Lägger ner till Kofi i till Ado. Vi har någon inom Atlan till Title Justinsen men här är väl så uppe på mellan Aron Clemensen en sändning fram till Atlan till Patrick men till Björn mellan Heine i till Kofi. Så är det en dente. Så spelar det såna med Lamine. Och den Örvarsson att komma. Oj, oj, jag tror på det här fel akkurat sparka ner till Malveran. Och tror på den här blir att dribbla i varje stöve till Scholtan till Roa. Björn Rönna får han fram till Ato men Dimitri är ju höll någon vinner han. I till Aron Clemensen ut till Jonas Stenberg. Så att det är lite han inom vägen här med här Ragnar Johansson Wertsson. Aron Clemensen ränner först här och för generar så mycket att sänder sig fram efter för bank till fötterna och att Danne Soile lite in och så där Clemensen att men här är upp med Wertsson lite ut han är svär ut om en spel han är i spel Ragnar löper upp ränner för han men Abjörn här vann spelar 1-2 inom vad gör det så ränner lite flatten för det men här vill det blockera ute vid Sylena ett Ragnar Johansson så teppe lägger ner till en sen har inte den hade Kofi långa boll fram efter Dimitri vi hade någon Salmondur sände ju rum till Erik vi är ute på höger sida till Karlbäck sätter fel så vi måste samma sen i ölen han för fram mina nu så man kommer på plats men Karl fortsätter hur hotla stäck och an nu två man som har en fel lagt han ja till Heina Mortensen Heine vad gör han smäcker han inför det också Atalia här att i renduell vi Jonas Stenberg för fatter någon Arna förut fintar ut från smäcker flatten för det Ted Justinsen Timran för mot backlinje Atlar lite för men han för av bein och Dimitri som 2-29 och blockerar han ut till Hotmarspark till TP. Ja, Beline färra efter en mål här och har spelat de första 12 minuterna av fyra läge och stod han 1-0. Heine Mikael Morsen lite sånn högt inför det. Atter om alla lagarna och ut av till någon. Jag alltid hade han malspark, men jag är inte sikker ut det. Jo, malspark var. Han får helt där ute vid hoppnaplats. Hegen Stenberg vid malsparken någon. Til Sandri Ferø. Så Karin Nilsen bjør seg fram til Roa Danielsen. Simon Samuelsen färron, Roeren eller det sent in någon mer. Är den till Temjan och tar för Gärda Patrick så vinner bollen för AP. Smäcker till först för men han är en 5-6 meter vid så när jag en positiv runt från unga tvåra mannen i AP, Patrick Johansen. I färna röna är alla gör alltså en unge yrkeslej. I vet inte vi att han ena för att komma att till Barndalsvillaje. Karl Bäck att vi hade någon över till Ottna Örvarsson och han är runt tröste smäcka bollen ut av att mot inkast till AB till shot så man samma sen firma backlinje ut från attraktor Karl Bäck ju höll någon har lett han in till Aron Clemensen men här är Salmon de Bäck kommer med lån. Så man tar så inkast åter till Sandri här kommer Eirikur Magnusson så TP med lån fram till
Tait Justinsen till Ado till Appia för mina nu. Ute i vänstra borren lite grann han bolt en mer till Ado vi hade någon men han är central Atalia och han får inte stort. Bolten nå väl motor mål men han har isne i offside position där i center blev smäcka in för från Kofi tar vi Ado center framför och tog det offside. Hegen Stenberg en lång sändning framåt att han åter TP-vägen öppna Översson i mitten. Magnus Larsson atlar han till Heina Mortensen med Abjar kom mittlon så bollen kom åter till öppna vi hela mittenbeinen Aron Clemensen och fram till Ato så vill han sparka vår under vankan spelkort och vidare borde haft kanske dömt för det och hövon fått det här men så är det inte de har stått väl placerade över så det var inte det. Simon Samuelsen ut i vänster så är kvar han alla som håller backlinjen Karl Becker höll någon och för blockera och ut och hatt spark till AP. 15 minuter farnor här ute i Vika i Archon och stod han 0-0. Simon Samuelsen skjuter hotnarsparket mitt för det Joslan Heldronon och gippar han himmel högt fram efter här där Kofi ensam mot mitten två Abjar han lente nästan för fötterna av Kofi men så är bollen för att samtidigt som skärmar han ja så att Hegen kan komma ut och ta han här Monty Abjar kommer och rundar i mitten här och finns fätter men Hegen vart han först och helt någon Patrick Johansen Feromina nu vi rekordar om kall frispark. Det var Tait Justinsen som kappade någon här. Patrick atlar att ta det själv. Lite där över till Sandri. Till Roa Danielsen. Vi med missar ner mot Ato vinner han och så har Feltor. Fordal kan det så inte vara han dömde Fordal skott om Ato ångade kan ja ur det så duellen. Rättliga klockrklart frispark vill helt det men det var dömt Fordal jag alltid att de har någon så fel här att det var en TP som kunde få Fordal på ute men så det är svårt alltså inte. Men alltså tar är smart människor tar kunde nästan göra fel över först. Till bättre inte en som var allt avgörande det lukar väl. Men lät det färra. Det bjärnar röna på bollen framåt. Tait Justinsen till man Erik att omskitt till Karl Beck. Rönnar finna Ato men Abjarn kommer mittlon. Karin Nilsen till Aron Clemensen. Samtri till Hegen och Malnon. Rowe Lishe Baron kommer till Jottbar. Aron Clemensen. Lägger han ut i vinstra bort till Simon Samuelsen. Simon atlar att lägga han att rura sen de här som Erik och TP i mittlon. Bollen är inte färdig ut den så Karl Beck han ut. Inkast till AP. Tätt på hatten av flatja en 5-6 meter från hatten av flatja och vill det helt det. Det har inte stått till Simon Samuelsen. Samtidigt för han attor ut till Simon. Atlas som mot backlinjen prickar den om här. Dan kommer över till Samtidigt inlägg. Den vi hade någon utom mine. Här är Jonas Stenberg. Littran så han atlar till Dan men han behöver land men Simon Samuelsen för han ut vinner på och han ränner inte igen flöten inlägg men här kommer Hedlund och Irish i mitten. Karl Beck vi hade någon utom mine. Här är Samtidigt att det till Dimitri som är 18 mina in i migrationsnon ut till Roa Danielsen ut till vänster till Simon Samuelsen från mot backlinjen atlar mot Santi men Santi för 24 tror jag ner bollen om han för ut av till någon till Malsparsk till TP och att som en halv minut i farnor här ute i Vika och stod han en 0-0. Majepi vid Malsparsen. Här är det för att när som vi har haft någon så har jag kört Karin Nilsson och mine ränner det han ut mot höger så är Salmon och Becker för det.
Så da att Kari att vi blockerar och häsvinnar av Kofi Appia så tar han ett inkast och här är en dente för det skallar han då till inkast till AB. Aron Clemensen leder han litt, tar vi Jonas Stenberg som skal teka til. Frametter her er det så Danne Søyle rønner snittan vi høtte noen inn til Aron Clemensen, men han er ikke ordentlig lyset at det er det, og står stytler ut i Søylen, og tog for sentingen vi høtte noen ute av, til noen til Malspark til TP. Og så er det Eirik Magnusson. Hei, her er Sandri Ferø. Mettlom, Aron Clemensen litt fram etter her kommer hånden av Karbekk. Og så er det Eirik kommer forfatteren med ved felter. Kofi, en lang kan sende fram etter. Og tar vi feltet til Dimitri. Fer av høtti her beint. Og så er det enda der vi teper for bolten ut av mine. Sender jeg ut til Eirik Magnusson. Han fikk en øyne bakaloer her, Johanne, men spiller kort og videre. Han er kommet av føtter etter, fram til Ato. Vi takler over av Karin Nilsen. Og så er det Patrick som fer en bakaloer av Karbekk. Han kanskje helter pannene. Jo finnes snutt i høtte og tog skal dommeren stekka. Ta gjør han eisne, stekka spiller noen. Så Simon Samuelsen. Og så er han hekta over av Eirik Samuelsen, og han er rettelig irriteret over at han ikke vil frispark. Kom til kort finnes det heisene. Spiller Kåre Dimitri fram til Aron Clemensen, ut i høyre bordet. Han er Jonas Stenberg Fritz ut i bordet. Velger Kåre ut fra atter. Over til Kåre, litt han ut i venstre bordet her. Bare Ansson er utan Eirikur. Fyr bakra foten av her. Og ute av Vettland Linkas. Nu fyr så Kåre Johan Nessarsson og Høttanon, dommeren ut til Eirik og snakker igjen at han skal ikke gjøre noe sår og tegne taklingen etter. Og han sier bare til tegne taklingen av Simon Samuelsen. Til Bjørn Rønne får han borster, og man mine her da Bjørn vinner. Kåre venstre, litt ut til høyre bord, et eller annet til jag tror att för att när han vinner han för lite andra för men här den det vi brinker ner tämmer han först i Adlöve smäcker han så gärna fram efter Dimitri vi hade någon och man menar här är det Kofi vinner han och prickar han Astrom Atla han i Adlöve Astrom det var så att Rasmus Dam Sørensen som var här framme och runt det att jag vinner han Johan vann han tätt vi backlinjerna men ett näst inte vi inläggen till Bernard ut mot Salmon de Beck in mot Ato Attor mine Kajeram driver in mot mine Smagalel men han är ju väldigt till Dimitri som blockerar hatta skottet och han för ut till Hotmanspark Ato han är rättliga kvikor av fötterna och släpper oftast till en avslutning och här var det bara en blockering för det så Ivs ju har som bollen var innanför målramarna men så där på bordnekrom hegen är nåttan eller inte Hotmanspark til TP ute i høyre allopsøye. Derfor er kommet inn fyrre kvar av dette. Det kommer nå høyt inn fyrre, men Hegen Stenberg er her og loftar. Renner ut mot Brøstad Marsson. Det var Kofi Appia som skjedde at det har hatt noen parser for TP. 23 minutter farner av fyrre halvleie oppi Archon og stoan er 0-0. Hegen teker det legger på ned og teker det stått så spiller det skjønner mellom etter i verden Kari Nilsen lekker en sending etter om veier spilleren her Chatepe, Karbekk Simon Samuelsen er i hullen noen her Karl hever temmer alt og stående igjen smekker han og så er man ut av Vettland til innkast til TP og til helt vi hatt noen flagge Karbekk teker det sjølver. Teide Justinsen, Temmeran, smekker han fram etter med her. Det er Sandri Ferø som blokkerer. Rasmus Dan Sørensen. Utenmål venstre, Simon Samuelsen, Atlan inn og veien. Karbekk er her, men Sandri Ferø er noen. Ferø vunnet igjen og smekker han fyrre, men i søyen er det. Og så hører dere at det ikke langt er 1-0 til UF og i Gøte.
Vi Sarpegjerren til Vikingur som nemlig nu har jauna. Så her 1-1. Og i Sarpegjerren til det eneste malen som kommet her til i hessen omferden. Det så at 4 distor byrja i Vantrui, og så det B36 vi B38 som byrja klokkan 4:15 i Gundadale. Det klassikeren, gamle klassikeren mellom K og JHP, og i Klaksvik, her stod han altså 1-0-0. Og vi løtjon det Estare og Vestare armor Skallafjørnen som tekast om stiene i F-daltene, NSO og motor skala, og så som finner vi så det Vikingur som motor UF, og her stod han 1-1. Så litt av det bolten frametter, til Bjerner, og vil jeg være vi at A-Bjerner var av bolten her, det var det ikke. Malspark til AP. Jeg halte jo ikke vært John at lese utslitten i hjemme. Og for jeg tror det nægge ferien er så det får jeg nok vi. 26 minutter ferden her ute i Arjon, og så han altså stadigvæk 0-0. Så man Samansen, litt rann nummer, atler han opp til Dan i Søyle, Karl Beck her, og smekker han vekk, innkast til AP, der man nok være halvannan meter fra Hotnaflatsen ute i Vinstre Allopsøye, til Ardermannen. Samtidig ferden fram at teka etter innkastet. Vi føtter av Simon Samuelsen. Firma backlinjen, så smekker han sin ut fra Patrick Venstra. Hever han opp til høttet just showen, og kanskje burde han kanskje lagt antall fluktere, men ble presset over her, og Abi og så vunnet innkast ut i Vinstre på Sjøsøene. Simon Samuelsen smekker han for helt under ballen, Monte der Mitchell kan annan der, Abi og bolten Simon Samuelsen ut i Vinstre, smekker han for han vil blokkere over. Patrick Tveitschny og renner fra Malmon, men fer han ut til malspark til TP. Her vet jeg Åtne Ørvarsson som skulle smekka til et blokkere innlegg fra Simon Samuelsen, treffer han ikke, og beint under malen det en dente som forfatter i bolten, hardt trustel av en avløpsspiller, jeg halde det av Patrick Johansen, og fikk han akkurat av Vandalei, men ikke mer enn et innlegg kom at treat, og det måtte eisne bli farlig, men fikk Patrick ikke beint noe mot malen. Det har altså vært AP som har vært til Vandamari, og så det på bollen er mer lett lato! Men Hegen kommer ut og takler han nesten, og så gjerne teker han ut opp. En god sending fra Karl atter omveierne her til Ado, som kviker som jeg vet ikke hva, jeg hadde en familie ved Jens Lyn. Men Hegen var akkurat Aron og fikk fatter innom. Så jeg etter Teppverjan som klokker at han drar ut i Vinstre, og Simon Samuel trekker inn i veien, han smekker til, men han mamma her og Teppe, Joslain Majepi velplasseret og lofter noen lettlige. Det var en lang sending fra AP fram etter i veierne, her som åttende atler at skaller han iver til verge makkeren Karl Beck, men han får iver honom og iver bank til fødselen da. Simon Samuelsen som var klar ute i Vinstre. Og så fyllt til Simon, han jo Voppinger, og da han ser svart og kvitt, så spiller han alltid godt. Til han brakk var jeg nok på herre han så her, og til han ikke vil se. Her det. Han så alltid en god leikere i eisene, og til Gyr Ape ser alt det av. Patrick Johansen, Venstre, drever i mot høyre side til Rasmus Dan Sørensen, utfordrer Ragnar Johansen, Ragnar Bakkar, og så taklar han taklar vel eisene med bollen ut til Jonas Nedberg, spekkel for det, men her Jostein kommet ut og helter honom.
Lägger han fram till Sandri. Rasmusson heldur som beinet. Nei, jeg hadde han bint lyssnar. Tippe går ball fram til Ado driver ut mot venstre. For forbi en mann her, fer mot backlinjen. Hva gjør han så? Atlas er innom her, men her blir han takla av Kara Nilsen. Ut til Hotnarspark til Tippe ute i venstre så igjen. 22 minutter før når stod han 1-0-0. Heine Morsen gjør klaren til å ta det der. Hotnapartiet. Lyttet til høgt innfor det. Og med her Hein Stenberg og Malen og Tjabe. Ute mot Brassamarsen, helt rundt noen. Ut til Sandri i Ferø. Fram til Simon. Inn til Danne Søyle. Ute mot Jonas Stenberg. Jonas sitter Ferø. För får bo i Appia, för får bo i Ragnar Johnsen, för mot verkligen smäcker han flatt över men här är blockerad. Så TP och så hatta väl löje. Istället för att ta bollen så väljer TP Malmaren att sparka bollen ut om ta alla sista Petter han kanske helt i bollen över. Färn och Aron och tog han inte. Öll för ett hotna spark till TP inlägg från Jonas till att bli blockerad av Salmon de Beck. Og nu hvor skal jeg hatt og hatt noen parsitta oppe, det vet ikke hvor det litt rann utfra. Vi hadde noe Appia fram til, nei, orsaka Ado fram til Appia, men Sandri Ferro i hullen noen litt rann innfelt til Dimitri, vi bringer inn lekk til Patrick, vi takla vår! Dimitri litt rann felt til Roa Danielsen, så smekka til, oi, nu har Patrick haft noen chanser der. Oha. Dimitri. Verjan til tepe være vi ut. Dimitri sender etter. Ikke i offside. For tampbolten vi brinkene i til Patrick. Som ikke fer smekka til i første adlove, men i adlove lykker han godt. Vil så gjerne at teka ena nærsting og ta det var noe mye av tog til en dente til akkurat å komme for å ta i Patrick så let hammaren fattla knalla i til bänt fötterna en dente och utfra och så gärna vet jag en dente kunde skjuta men lät han så gärna färra till Liseberg och Roa Danielsen med hans här skott från Brostia matchen om till blev slett inte troffe och för lackande späckliga ut om linjerna till Maspark till TP. Det Appe som har haft här stora målagarna här i första halvlek den första halva timmen eller så. TP har haft onkran Håkon målaga här som till lyga vi nästan men onkan klarar han målaga. Så absolut Appe som har varit vanta mer alie. Men målar är alltså inte kommit. Så det åter en runda få bollen åter om TP-vägarna men öppna för sparkan bort i första halvlek ut av Ötlund och tävla över Hotnarspark till AP ute i venstre suje. Simon Samuelsen ska ta till Hotnarspark. Domaren flyttar lugga, han ska lugga snacka vi TP Malverjan och han ska snacka vi Rasmus Dam Sørensen och han vill ha en dente bort härifrån. Han ska bara snacka med Tarboar. Det var inte mer en händslingur. Hotnarspark vi tidigare så men lite för högt att det är inte vi hade någon inom motormalen att jag vet inte om man har gjort det. Det har han Hotnarspark en annan fel till AP samma så ju vänster så ju. 33 minuter farnor här ute i Vika stod han ner 0-0. Simon Samuelsen en annan fel vänster så ju Hotnarspark högt att rum hesvärden där. Slutar man natter man ger pitchen ut vi enar i hand för han Bjarka Mittland vinner och får den där här. Stor och stärskor. Litterna långa sändning framåt Appia i främstor som och Salmon de Becker här så stuta Appia på bollen och i Richards och Sandri Ferro över till Erik Magnusson fram till Appia driver ut i höger så är där kan att Erik smäcker så igen i förra men här runt och det blir bara Malmaren så AP
Flatt ut till Jonas Stenberg. Fintar att han ska sparka fram efter i venstre. Veler Stein och kan åt till Dimitri, ut till Samtri, till Roa. Dimitri. Karin Nilsen. En runt på en sändning inom vägen så TP Karl Becker här. Utom att hålla bak någon blir trustor. Inkast Lapi. Halva namma meter från hotna platsen ut i venstre. Så är en boll för något av någon. Han ska lägga ut så vi sätter igång dator. Det är till stort. Damne söjle. Atlar med så Heine Mikael Morsen i höllen och väl så gärna kan att det blir mittlån. Tajt just in så han lägger boll fram efter att Dimitri Rendwell. Kvartum första Javier Dimitri vi hött någon så han omabla fälter här. Han omabla fälter med fyra spel han är till Roa Danielsen. Fintar förbi Erik. Fortsätter flatt fram efter med här som öppnar ChatP i mittlån. Så att Karin Nilsson vi hött någon framåt med inne. Här Salmon ChatP i mittlån. Han för helt spalta fram efter. Så kommer Jonas Stenberg i mittlån till Aron Clemensen, Rasmus Dam, Jonas och kontrollator Karin Nilsen, långa ständning ut vänster till Simon Samuelsen. Vi bringar in om smart förbi Karl Beck och så flatt in om till Aron Clemensen för han är 21 jävla över tackla och så är skott och mål! Det är mål Arjom, det är Dan och Söjle som har lagt AP8. Annars vet jag en dente som 29 och fick blockera en gång inspel från Simon Samuelsen till Aron Clemensen. Och så är han akkurat som bobblar i luften och vill sparka över men inte någon långt väck. Utanför på inte vi Brosarmarche är det så Dan och Söjle som smäckar till festivalen utplacerar han Majebi i Teppemannen och så stod han 1-0 till AP. Och har spelat i 36 minuter av 4 halvlek. Och tema man säga utifrån mållag och målmållag så är det en god lag att AP har man missat nästa TPR öppna en farlig sändning in till målvärjan som man samma som kom sportstand här. Till helt tror jag vi som vi var igång vi alltså jag helt tror jag vi tar målmålagarna som AP har till toskaser att här har finns ju mål på skjut vi tar har vi näkra fronten. TP vänner sändning framåt. Roa Danielsen vi hade någon automotor hotna platsen om det nästa inte här som TP i mitten. Och Jonas Stenberg går bort ner. 23 måste farnor och alltså 1-0 till AP. Dan och Söjle skorar i målet. AP kan åter till Hegen Stenberg och kan göra han nu spela forsmaster här. Dimitri till Roa Danielsen. Roe begynner att finta här fram till Karin Nilsen. Och han rönner att chippa den om till Rasmus Sörensen. En den till mitten att till Marvin som nu så gör shot ja. TP han så får han så framåt till Atlant Lato men han släpper inte rundan om Dimitri. Det är nog så långt rundan om han är sånt med. Och så det Hegen till Dimitri. Till Jonas Stenberg. Kare. Attor innoverna Atlant till Patrick Hesverner. En den till kommer i mitten. Attor till Majebi. Och han går han ut till Ottma. Vad gör han? Atlar han innoverna till Tight just in den och Brosarmarsen är Hegen kommer ut där. Han läs hade här så sändningarna för några meter fram. Och Aron sände ju kom egentligen och tog fick han nästan fett ur någon. Simon Samuelsen, det vill säga Atlas för boy Karl Beck. Det gör nästan prickar honom. Dan så är det vad gör han? Jag smäcker till för sig att men ja, kanske det blir friare om man sänder den om här Tvärmans Patrick och Rasmus Dan som var klar in i fältet någon klar till att ta mot här. Sen det TP sänder fram efter Atlant till Tight just in sen men Roe Danielsen och Dimitri kommer mittlån. Samtri Ferro. Till Hejon. Det är inte något som hur kan inte för sig
Och AP-hållene är inte nog som ser ut till att rycka tja TP. Jag vet inte ordentligt vad det har lagt för det men till AP som är absolut ta farligare lige. Nu vet jag domar om med bollen ute han ska knacka vi en dente. Jag vet inte vad det dreier om. Ganska tjaftas lite. Frysna inkast är till AP. Sinte för att man blir någon ute i högre så är. Tar det inte bank du. Och kroppen av Salmo de Beck tacklar sig framåt. Inkast är till AP. Inkast är till AP och har spelat i nästan 4 minuter, 5 minuter efter att han har lagt i första halvlek. Stod han 1-0 och till ett hemmalige. Så är det till AP som äger inkast. Amir, ja, mitt Amir vet nog faktiskt. Kare sending framåt till ett näst lätt inte utav vet inkast till TP. Karl Atlant till Erik. Kare fem. För lagt fram till Patrik sitter för Rusbuskon. Smäcker han fatt för det och mål! 2-0 målskytter Rasmus Stam Sørensen. Och det var Patrik som fick en sändning mitten till Bjarre forum Kottl men rätt så rator sätter fyra Ursbuskon vant där man kanske kan få skjuta men han var värdsson fyllde vi att Rasmus Stam Sørensen var runden i position och nu är AP 8-2-0 och det är inte några som har TP-fjäppar någon här ute i Arjon. Men AP fjärparna är i nästan i extase nu ligger Laxi 8-2-0 motor närmaste kappingarneta och det ser gott ut till AP nu hända ner för Salajon väl och vill om man nokta färdiga salie och förra förtjänt 2-0 halvtid man kan säga. Utan att ha sagt för något. Ragnar Johansson ränner framåt över tacklar av Aron Clemensen. Att ränner i hela efter om AP-värna men här är inte det Bjarre. Målspark till AP. TP-arna för ut i höger så är Heine Mikael Morsen för Kottl. Vi koppar av Arne Clemensen. Fryspark en synter utanför Brottsveien-marschen. Hottene av Brottsveien här ute i högre suje. Det är Kofi Appia som ska taga sig av frysparken. Och nu har det att Witchinger har Laxi av 8-2-1. Witchinger har Laxi 8-2-1 och Sarpegjöre. TP har bollen in i fältet om att och vad gör han? Lägger han ut för att Heine Mikael Morsen smäcker det mot för i målet! Heine Mikael Morsensen smäcker till en TP är väl inte färdig på bollen. Jag håller av att Heidi Stinsen och bollen släpper affära vidare. Och i ståndsarna och en Heine Mikael Mortensen och har spelat i 3 och 4 minuter av 4 halvlek och stod han 2-1. TP-arna rönnar pressa, Dimitri smäcker han framöver, lagt upp på loft, att han ut till Simon Hammarsen, bollen och 4 ut av Vätternon. Ut av Vätternon till inkast till TP. Rönnar på han framöver, då är Justinsen för Kottl. Roe Danielsen smäcker han framöver här i vinster så men han är ju värre utanför inkast till TP. Karl in mot min till Lendente. Drev ut mot höger så är flatt fram till Erik Magnusson att lägga prikan fram efter fyran till Types-Tinten. Vi häller från till Erik Magnusson. Firma backline tacklas in i jungen där men här
Karin Nilsson kom med långt ut från att de här Ragnar Johansson kör TP för han ut i halvtid till vänstra bordet smäckar ett inlägg för ut mot Brastan matchen. Här är det Sandri Ferro för bara loft under bollen där Heine Mikael Marsson vi hade någon ut mot höger så igen men här är Anton TP här och han får ut av vattnet till inkast till AB. Heine hade fram till Ado lite ram på Karin Nilsson sätter så gärna förra för på Aron Clemson mot Brotman Martin Dimitri här lägger han ner till Appia över tacklar av Jonas Stenberg ut mot Rasmus Dansen Rasmus som faktiskt ut i vänster central engagemang framåt till Simon Samuelsen har helt mot backlinjen men här är Karl Bäck för Jesne 2-9 och tacklar 2-9 och tacklar inkast till AB och till ut i vänster och så att spela smatchen mellan Danne Soile och Simon Samuelsen men sändningen från Dam för ut av ett långt inkast till TP. Karl Bäck från Patrick om allt väntar så att släpper men så helt han och igen TP tar han ska smäcka till en dente som blir gott och frispark är till TP men det var inte tidigt jag hade sista som hände att det var akkurat det sista som hände här och i förra halvlek stod han alltså 2-1 till AP efter tar första 45 minuterna och målet hej till AP först det var Dan i Soile och ledar 8 och det har nog varit om ja kvart 8 mot 30 minuter här alai och rättligt shot att han har blivit 2-0 det var 41 minuter det var Rasmus Dan Sørensen som leder 8-2-1 och det var fullständigt tror jag vi alla tar chansen och like gångterna som så och vi får hålla till att AP väl ta vanta mer allie men så för TP fram och visar att 2-0 är en öliga vanta med Lasla och först ur ja tar ha en långan chans faktiskt spela en långt och allop och lägga sig igen bollen att och lägga sig igen bollen utom Brastan match till Heine Mikael Mortensen han smäckar till och i stången in och så är 2-1 och det är det som också har att säga till det som också har att säga från här som förra halvlek och komma åter till andra halvlek. Tack för det först. Absalon Eliasen som har hit upp vi bara väst och det var TP-trotche så i rocknen nästa vi han för att komma in så men anka skiftingar är alltså framtar här nu stäckron är om över och andra halvvägar shot för beslag gångt. Nu så att att han är färdig ur västen och det är alltså en skifting som föra fram. Absalon för att komma in. Och kvän för han att komma in för det. Jag halte att det är Karl det är två utskiftingar som är framtar. Det är två utskiftingar som framtar. Det är Karl Bäck som är färdig ut och in i hans stad är kommer Absalon Eliasen och så är Din kommer in och han är kommer in för Kofi Appia så TP gör två utskiftningar här från början av Örnalaget Kofi Appia och Karl Bäck var ut och in kommer Absalon Eliasen vänsterbackar högerbackar och här vet Din här framme i all av någon AP har ju varit upp smäckan fram efter här TP Malverion Josline Majepi smäckar långa boll fram efter Dimitri vi hade någon fram till Rasmus Dan Sørensen rönner vi hade någon fram om Ragnar Johansson men TP kommer mellan samma då för fram efter vi tacklar Karin Nilsson fram till Rasmus Dan Sørensen släpper sig ordentligt fram vi är TP tacklar TP och Boston Heine Mikael Morsen så Boston från ut out inkast till stod till Salmond att till Ragnar lättare fram till den vi bringar över till Ado vi tacklar av Karin Nilsson Ado hur bollen smäcker till och bringar en TP hur på bollen och tar vi rätt med så att Dimitri han lägger sen ut mot Simon Samuelsen ut i vänster så och så har det att målet kommer ju Klaxvik till är KU som har lagt sig 8 motor HP KU har lagt sig 8 motor HP
Och annars är det inte några andra mål till som du fortalte i förra läget så står han 2-1 till Witching motor UF att han har UF är lagt 28. Och här är står han 2-1 till AB. Simon Samuelsson utanför fältet driver förbi inna förbi Endente utomot Rasmus Dansorensen utfordrar att han måste verkligen Ragnar Olsson säger tvätt men han får inlägga lugga men Majepi är tätt vid närmaste stång och Bjarkar för utomot Brassan matchen och så flyttar Karl Jansson Höttanon. Här är det ankor som det Karin Nilsen som finns ju nästa blå. Han finns en uppe på chafton. Jag vet inte vad det är men han blöj så om han nu ska lägga ut och få torska blå borstar. Spelet sätter igång dator en dente. Lyfter fram till Dindin. Lägger han ut till Salmond till en dente. Fram till Salmond efter så missar Tebian. Dan så eller fram till Patrick Johansson. Patrick Jerry och Maragre. För ensam av de backlinjen men en dente är tacklar och Patrick vinner han då åter helt i handen av någon. Smäcker han flatten för men här är åttne ut till en dente åter så clearar TP men inte så långt. Fram till Eirik, vi hade nog fram Atlant till Dindin men Dimitri kommer här, vi hade nog mittlom. Rasmus Dansorensen spelar sig själv fram i högra bord här men TP tacklar han. Och Rasmus Dansorensen utav till inkast men tar tror att TP lägger tror att det är ofta han men han får ut av till inkast till AB. Tar vi bläka fram efter Danne Söyle att till Jonas Stenberg till Dimitri Roe Danielsen åter samtidigt för Mr. här Erik och Tveitchen tacklar fram efter den Rendwell vid Roe Danielsen och han sparkar han ut av till inkast till TP. Och Mia AP Holma Erik och Magnusson Tveitran efter till Åttna tacklar fram efter till Jonas Kveitran Absalon Eliasen inkast tar det själv att han fram till Dindin och så är han vidare och maskor han ska vinna botten åter från Simon och Samuelsen och frispark är Bruksla till AP. Fyra minuter för nu och han var ju stod han en 2-1 till AP. Sending från här inne fram efter i vänstra bord Atlant till Simon men han är för lång och hö så han får ut av battlen. Åttne fram till Absalon Atlant fintar sig förbi Simon. Fintar han eller Nästension är för hör så han får ut av battlen inkast. Några meter in i TP-hållene ut i vänster så i AP fram till Patrick Temmeran att till Jonas Stenberg. Åttne vi hade någon fram efter inom om mikron här där TP en tente fram efter till Ato Kajaran driver ut mot vänster här var tight just in sen vi så det var någon den inne för mitt och driver han ut från Ferron Katl Salmon där vann bollen men här är det en frispark mot Ato till Aaron Clemensen över och maskor Tvatchnir och helt och någon ut till Ato att lära finta in motor så kan Karin Nilsen komma in nu han har finns torska blå av nästan frispark till TP en vandamligar stöv att center ut i vänster suje till Salmon och Beck som ständer ensam att vid bollen Muron ist Lauer spray är komna Wettlund så där vet jag kvar skulle stanna att för det Mark Falker vi in i fältet någon Salmon och Beck Joshua Klaran Kajeran han skjuter nu han skjuter bara inte Muron och tar fältet där Aaron Clemensen smäckar han framåt men här är ja, han får lycka att till målvägen. Majepi som kommer långt ut målen. Lyfter han fram efter. Och tar vi på fötterna Jonas Stenberg som kan smäcka till banan med det Janet Målman kommer efter. Kunde kanske bombardera till målet var fritt. Målman var komma långt ut målen. Och kicksar Holkon vid sin utsparske. Kunde vara vant i affär. Åttne vi har långt sänder fram efter Atlant till Tight Justinsen men Dimitri för vi hade någon fram till Rasmus Dansorensen lyfter han fram efter en dent i mitten där för laxan fram till Ragnar tacklar sig jukt ner vinner av bollen om affären kort helt av bollen in Atlant fram efter här med vinners inkast Karin Nilsson var för
Att till en dente lite högt fram efter Atlant till den temmiran lägger han för fötterna att ju sin sen fintar ut mot syne vänster syne. Helt tvär mot sig för Atlant för nej, tar blockera. Så center upp på bollen fram efter TP han kommer till Ragnar Johansson Atlant fram efter och här är inkast till TP. En touchmeter in AP hållna Ragnar Johansson lite fram mot fälten att då är här Rodan sen släpper som man bollen domaren säger att han är skumppower frispark till AB. Och det ska Hein Stenberg tagas ja. 2,5 minuter i final så han är 1-2-1 till AB. Simon Samuelsen Atlanten till Dannes Oile men en den ger skärmar in till Malvejan Majebi kommer ut mot Brastad Marsenon. Håller inte under wristback fram efter motor den vi hade någon in mot Mikrinch till Salmon och missar bollen här. För vann han till Ado förväntar sig prickar fram till Tight Justinsen. Dimitri och Tight en duell. Dimitri förra bollen här. Och så för han kall. Så är skomp och hoppar spark till TP. Dimitri rör den och domaren till han vill ha frispark på så stående men domaren säger att det var skomp. Det var skomp och ber Dimitri om att rätta sig upp att rätta. Till 28 så man ser Dimitri tappa en sån nerdist men hoppar spark Heine Mikael Morsen flatten för det som är utanför fältet är Absalon Chatepe som lägger mot i halt ut i högra bordet. Kvageran Littran in i fältet åter. Och en dente löper upp av ränna skallan här. Han för mittlom vinner och fortsätter ut av Vättelnon till målspark till AB. Målspark till AB. Hein Stenberg. Lite fram efter långt utspark. Absalon vi hade någon TP. Patrick Atlan ut på bordet. Absalon kommer efter mittlån Salmondor ut mot Eiriche. Och så för att varm kottlar, Jag vet inte kvart vi vet inte kvart Jesman den där Patrick cha AP och 8 cha TP i duell här. Domaren är ivrig att snacka vid där. 8 är Frasse Sjolvon. Purrörer. Och domaren ber Patrick komma över till sin. Det var långt att han av Boston har spelat vidare. Boston vill dreja. Jag anar inte vad den jag vet. Men rått i öjlot. Och TP-vägarlägaren var rätteliga onögda vi att Korst inte blev givet här. TP smäckar bollen fram efter vänster så ger Tight in så hört någon är att du förlångt till den tämmer han över till Salmon och tar fält i ett och Danne Söyle smäckar han långt fram efter Vättelnon ut mot höger så men här inte kommer vi ut av Vättelnon till Malspark till nej Malspark kan säga inkast till TP. Salmondor Heppna vinner bollen här fram till Tight Justin sen fram till den vänstra. Hur fort väster ut i banan var någon så späckar han bollen ut mot Atlant till Eirik ut i högra bordet men Abjörn kommer till Danne Söyle ut till Rasmus Lansörsson 8 för mannen och ut av Vättelnon. Salmondor Littran ut till Tight Justin sen Littran framåt Atlant till den men här Dimitri Jankovic kom mittlån, smäckade bollen fram efter Atlant till Patrick, men en dente kom mittlån och har en Atlant till Malvejan som sen smäckar han långt ut av Vättelnon. 20 minuter för han är övernaväge, 5,5 minuter i final och stod han ner, stadväck 2-1 till AP. Så frispark till AP, och Brostad i Marsenon, ute i ja, jag syns att han för en 8 meter att han för Brostad är hotne ut i höger sida, frispark från Rasmus Stansson som kan lägga fram. Det är bara Salmon de Beck som ständer i muren och TP.
Nok folk färre från vi. Här kommer fryspark från Rasmussen. Lite ram attlar mot malen och man för och ut till målspark. Målspark till TP. Majepi fram till Tight Justinsen snittar vi är här Jonas Stenberg tar emot det. Han framåt med högsta Aron Clemensson att man vägen med här är en dente för det skärmar men nu så gärna attackan så rundar smackan för det. Tipper den tvåa snien och så tar Simon samma centrum om det backlinjen. Kan han lite nu fram men här är Majepi klarar. Här är Majepi klarar. Alltid han tog av foten och Eirik Magnusson så att han stäcker upp så först så Majepi att samla upp utan några trubbelaga. Jo så där Absalon Eliasen till Eirik till Ottna. Langa sändning ut mot Tintin vänstra ut mot högre och folk visst helt ut på borgen här Eirikur. Det den för sig in i fältet åter inlägg för Eirik helt mot backlinjen. No! Stenberg är klarar. Kommer högt ut där och loftar. Och så har jag att enda målet kommer i Sappergere till Wutchinger som hon ska till 3-1. Här är ståan 2-1 och KU för 1-0 i Klaxvik. Att det TP med sändningen i fältet Atlant Ato men han kommer över Atlar och så där att stånka det Henning Stenberg. Nej, jag Jonas Stenberg som sparkar bort TP har botten. Har hotla lägga tänker trösta här men så skulle inläggen alltså vara bättre än att det här så Salmon till back att lägga till den halvdje. Men Hein Stenberg kommer ut malen och loftar. Långsändning framåt Chape TP är kommer mittlon Littan så gärna framåt. Så vill det skalla upp mot min i åter. Absolut attlar att finna Heina Mikael Morsen igen. Han skallar här, Stein ett AP, Simon Samuelsen, attlar Littan vägarna med här 8:e för det. Heine i vill Tight Justinsen. Backar center, tar en dente vi ut mot vänster till Ragnar Johansson. Driver framåt där. Inom attrattor till Salmont. Tight Justinsen 1-2 vid Salmont. Så kan bollen ut högra bort till Gemran Nice. Gott spelat av Heina ut till Eirik Magnusson. Han har en man mot sig här. Absalon lite grann i fältet, Dimitri och så har fältet Salmont som tacklar. Så är han och luften är han lite tighter. För en kott. Inte dömt. Spelar vi här Salmont ut mot högra bort. Eirikur fintar någon lite grann i fältet. Här är Rowe Danielsson för det och med inne är det så en dente. En dente lite grann i fältet. Han får attrom Atlar. Här är det så inne fältet Atlar till den smäcker den men för inte no släpper inte ordel av bollen är det centrum omtron och två för skott halvfarkölla och på Eisne. Men här är nog bollar som kom in i fältet nu och har spelat och i 15 minuter av Örnhållage. Och i 15 minuter av Örnhållage och stod han en 2-1 till AB. Hein Stenberg, lång sändning framåt. Ragnar Johansson vid hötten. Och Aron Rasmus Stansson som kunde få Petri Hasson. Jonas Stenberg tar inkastet för AB. För Boston Atter, Salmon och Tröstrand, Dimitri, Littstrand framåt högra bord. Rasmus Stansson, sen Rendwell vid Ragnar Johansson, Ragnar Littstrand hängneslig på man. Och så gärna en kick så Elric ut till Danne Söjle för ombrottar matchen lägger han mot Patrick. Mot backen Littstrand för men här är Angela Bjarvi och han över han har norskt en TPR av ut. Han har norskt en TPR av ut och tog hotna spark till AP ute i vänster suje. Och det ska Simon Samuelsen ta sig av. Simon Samuelsen ska ta sig av hotna sparken. Och tar en förrätten den är närmast stång för hötten. Och tar för det fält i högre att Danne Söjle. Kan göra han. Fintar ut fra. Smäckar sig igen för det. Fot här. Den är bra matchen lite fram till Salmont med här som Jonas Stenberg mittlon. Så det 18 den vinner han. Han prickar han ut mot vänster så ge. En frälsande foto från Jonas Stenberg. Annars hej att du blir fri här ute i vänster.
Han kom akkurat från 8 för igen och så han så löt ju fick 29 akkurat av fotna. Att då vänstra att han in och vägen med Dimitri för Jonas. En den vi hade någon till Heina ut mot högre att till Erik. Här kommer Sandri Ferio med land Simon Samuel som vänster, Sandri ut i vänstra borre. Sandri för bollen nu, Abraham Marsson. Utfordrar han. Ja, han lägger han för det. Man skorar vi närmast så tank. Majepi var klar där och fick ju stanna bom. Ja, här kunde vi farlov det se Majepi inte var klar där. Och Hotma spark alltså till AP ute i högre så nu dammen så lägger sig klarna skotta 2 minuter i farnor. Så kommer Hotma partie högt in för det. Roald Danielsen under fältet med ett skott här. Men Majepi 2-6 bollen för veteran. Patrick Røyner Eisner for veteran till vi snackar om frispark. Etla ja, det var frispark etla offside, jag vet inte men TP Eisbolton fram till Erik snittar vi är men här är Ronchen helt fram i borgen. Nu börjar and then nej den renner bollen av Bjørn Havan smäcker fram efter. And then fram till Tait Justinsen ut till Erik Söderfera Fero Mikrinjon fram till Dindin till Erik och så prickar han om till Tait Justinsen rätta fröjer för att skott han där väl inte 1-2 till Lise bara Roald Danielsen och Tait för skott och Malmö välkommen ut och slappa han skjuta så var alltså tomt mål men ta slappa han inte Roald 2-9 och tacklar. Här bränner det. Och i banen då Hotna spark till TP ute i högre så Salmon de Beck ska ta. Han lyfter han högt för det. Här är det Dimitri, lyfter han vidare ut ur fältet ut av till inkast till TP. Och i vänster så är Atto till Ottma. Ottne är lite långt in i fältet men för långt och in i händerna och hej in i Malmö. Hein Stenberg långt utspark Luka Attor till TP Malverian Majepi lägger han för fötterna en dente en långa sändning fram efter här är det Dimitri vi hade någon upp mot min och Karl Nilsen fram till Rasmus Sörensen som Färs Competition spelar kvar vidare TP han lättar fram efter Dimitri Temmiran att vi höll någon Dimitri sparkar han ut till inkast till TP tätt vi hotna fadje till Tait mot backlinjen för en kort hela bollen vi har en aftromsche här kommer AP i mitten Tait och vi har någon nu för bollen ut inkast till AP Jonas Stenberg Ragnar Johansson och TP Karl Nilsen and then till mitt fram till Dindin Dimitri Hölnon Tait Justinsen vinner lite fram på mer men Jonas är klar Jonas lyfter väck av Antalai upp mot Mine and then till inkast shot till Salmont Temmer när för lite om Dimitri men Tait Justinsen är Hölnon 0 till Dimitri Kvajeran lägger att till Hejen som så gärna lyfter upp mot Mine Patrick Löjbrook men den vinner skallar han inte långt än till Karl Nilsen som för kort att du fettlar han frispark till AB näka att han för Mina Jonas Stenberg ska ta sig ut 35 minuter farnor av det någon här ute i Vika och Archon stod han en 2-1 till Archamen. Frispark dömt till TP. Heine Mikael Morsen ut mot höger till Erik Magnusson. Drev bollen efter över fältet frispark. Så då domaren ska snacka vi Sandri Ferro och Jimon Gola kortet. Heine tar det shot ut mot höger Atlant till Absalon till teacher for shot. Och
Han får så... Nei, tar slipper å ta det om etter. Og Aron tar slipper å ta det om etter. Så blir utskytting framt. Ut skal Rasmus Dan Sørensen. Og inn kommer Bjartje Nilsen. Bjartje Nilsen. Nummer 22. Han avløser Rasmus Dan Sørensen. Og så er det klart at jeg heter Fruspartje om mater, som ble tidlig forstått i Janne. Heine Mikael Mortensen klarer å ta. Litt høgt inn i feltet til 18 strong. Teit Justinsson løper opp og henker av Dimitri en av løt i her, men fyrer ikke banken om malen ut om til innkast ute ved Hopnaflatsje. Og i høyre verden så gjør til AP, Jonas Stenberg til Sklaran. Fram til Patrick som kommer etter å hjelpe til, til Jonas, litt opp med mine her i det. 8. vi høyte noen. Ivet til Salmond. Salmond er litt så gjennom feltet til den Temrian og Brinkene. Dimitri er litt oppe på loft. Så det er Jonas Stenberg og Teide Justinsen. Teide legger han litt til den utfra. I måte høyre til Salmond. Salmond smekker del! Sen, hei, en helter. Først i alle springer fra honom. Men Tveitje så igjen nere og han og helter Temrian og stående. Kom til å bli vandret mye, til at Adola og Lurte her tett fram vi, som man platt å gjøre. Men heien gjør det så arbeid her og helt kontroll av støvende. Fram etter Tjaape, utom mot høyre så Absalom er fyrre litt så gjerne fram etter, men her kommer Roe Danielsen fyrre, atter til heien, ut til Jonas, Aron Clemensen, ut til Henta Nutja, Bjarska, drever innebanen med taklaver, Tippjern takk Ivor, Teit Justinsen, for fram etter ved felter, Fri sparsk til Tepi Huxie. Ja, det det. Fri spark til Tepi. En dente skal ta det. Tepi framfor Mina av Menna. Litt fram etter mot Mine. Teit Justinsen. Atler han innom veien her, men Roe Danielsen kommer mittlom. 4-2 botten langt. Tepi er når rønner på han til høyre bord. Men her kommer samtidig ferie mittlom fram til Simon Samuelsen. Samtidig ferie Ivlap. Simon bakkar i stegen. Sending ut mot høyre søye. Til Bjarska Nilsen. Legger han av til Jonas. Fyrst en sjolver ut båret. Fyrst en atler mot baklinne. Fintar innlegg. Utfra atler til Jonas. Listar han den fyrre vinstra beinet, men her er Onjon. Vi helt der inne. Og Malmaren kan lettelig Bjarka. Sender en langa sending shot fram etter, men her er Roe Danielsen. Tjaape i midtland. Oppmannen min her er Din til tight til den atlan inn og veien at lado, men sender ikke en ånev. Abjørn får han fram til Bjarska, atter til Jonas. Lister han fram etter Amin i etas og Heine Mikael Morsen, for en kall, Frysparsk. Frysparsk til TP. En dente skal teka der Frysparsk. Cirka 20 minutter pluss til leisa etter her ute i Vika. Så han 2-1 til AB. Og innanfor her er det Eirik som å slippe leisa her, å slippe innom Sandri Ferro og få skåta. Og så ligger Eirik etter Heldskim Riksson spiller til kort og videre. Eirik kom og spekler opp av fødselen her, men spiller kort og videre. Simon Samuelsen fram til Danne Søyle, Iver til Patrick. Legger han her til Simon Samuelsen. Prikker han om til Patrick med her en dente fyrir. Og så er det Tepe som kan kontra. En dente sitter ferra, og så halter de kan annan, Dan Søyli og Heine Mikael Mortensen. Bare færre kottel, Heine pura svekkerne damer. Simon Samuelsen og Bolton for AP her ute i Borgen, færre kottel, Frysparsk. Og til at damer Tebjørn lytte at henne nå får Frysparsk, at det ikke finner Janne. Guldkort til Teit Justinesen. Guldkort til Teit Justinesen. Frysparker han vant han skal stå ut fra Brottsteier Hottenon her ute i venstre side, så man sammen sen til Bolton til samme Jordan og Søyle. Jeg husker det er Simon som skal ta det.
Lytte det en fyrre. Her det 8. Hekster ut i felten til Eirik. Eirik er litt fra Atlan til den, men bolten fettler for føttene 8. Sender han fremmøter, men her kommer avgjørende mittlom. Patrick drever ut mot høyre, for en kottel. En den til for bolten, så igjen her for han om kottel. Hatta må være fryspark. Nei, det var ikke den fryspark. Nå Tepjern ikke særlig blodgjør. Og så vil det skifte ut til TP som skifter ut. Ingen skal Signar Hermansson Olsen. Og han skal komme inn for Eirik Magnusson. Eirik og Magnusson for ut. Og inn kommer Signar Hermansson Olsen. Kvalpingrun i TP. Et la Porscheningrun sier onker. Jeg kaller han Kvalping. Littran en feltet inn til Bjarke flatten for det, men her Tepjern om han mistet han her! Og alt over helt i her, så fyr en denti om Kottloksje, fryspark til Tepe. Her vet jeg 8. som slett ikke traff bolten her, han skulle sparke han bortstår. Og så da guldkort til en denti, for jeg var ånøgd ved at han ikke fikk fryspark i Janne. Han rettelig irriteret av vår. Guldkort til en denti. Og til å være eisende klokker en fryspark i Janne, men dommeren satt ikke. Dommeren satt da omkursvengene ikke. Også at Lenneværen burde ha sett det, men det gjør han selv ikke. Fryspark er ikke av Majebi, langt frem etter måte din. Vi hadde noen i til Teit i Stinsen, at han innoverende til Ado renner mot hver, mens Hegen Stenberg hei vunnet sin nære meter her på og fikk bolten og æren. 73 minutter i Fernør. 73 minutter i Fernør, og stod han en 2-1 til AP. Og tar for feltet da Patrick vinner andre enn i Sidan finner de innom mer, men her kommer Ragnar Johansen til TP i midten, gipper han frem mot din. Fyr ikke ordentlig temmer av bolten her, men derfor AP så heldig ikke så løper det Atler og Pascalla. Signar teker så bolten litt ut mot venstre til Teit. Justinsen her ut i venstre. Rendwell ved Jonas Stenberg, fyr fætter innom, helt i hatten flagget. Hva gjør han? Og finner et innlegg, men hever til bolten en av for at finner han ikke i gangen. Og så må han missa han her, ja, det gjør han eisen i måter Aron Clemensen ut til innkast til TP. Ragnar Johansen. Atter nyrska midtfeltet til Signar. Atler finner ikke i gangen her. Bolten springer atter til Endente, frem til Ado, venstre. Mittel tvarmans her. Fettler, Aron Clemensen, ja, det gjør han. Fryspark. Fryspark hvor han har vant, da må vi klare stå. Og hvor kanskje en... Og hvor kanskje en... En 8-20 meter fra brottstagermarsjen og Lutsen ut i venstre. Heine Mikael Mortensen gjør ikke klare han til å teka til frysparket. Atler utan TP-malveieren inne og omkring brottsleieren til AP. Heine gjør ikke klare han. Og han smekker til mot malen, og han får en trutcher og en halv meter ved svinnere, og ute for venstre til for malen, og til malspark til AB. 15 minutter etter av vanligere leiketøy, stod han 2-1 til AB. Men i øren holder ikke det TP som har vært og presset Mario og vært mer nastkjør. Men Abjørn har ligget fram vi eisen og har hatt ofte potensielt vantanmyggar ståer. Nu er det så Sandri Ferro setter for her og de venstre for i helt mot baklinjene. Hva gjør han flatten for det? Og så er det 8. Ørvarsson som får blokkere innleggen her til Hotnaspark til AP ut i venstre for i. En god og lang sporter fra Sandri Ferro her. Hotnaspark skal Simon Samuelsen takke seg av. Og han lyttet til høyt inn for det. Og her er det så en dente. Mitt fyrre så skal han bort. Og tar vi feltet til Karin Nilsen. Smekker til beint av føttene av Ado. Så er det samtidig kommer fyrre. Simon Samuelsen langer sending innom. Og så er det ombrett Peter skåret! Det gjelder nesten. Og så skårer han der! Så skårer han der i halvt i hatt av her. Patrick Johannesen.
3-1 till AB nu och mangla en första minuter 13,5 av vanliga liketoy hever tvåra märon i AB Patrik Johannesen skora till 3-1 till Heimalie och till just einar outger för man finns inte bollen av vantalai och inlägg ända via Simons Hammarsen lejan högt inför det. Danne Søyle smekkar till och målvärden fick blockera han och så springer han över till Dan Achter som smekkar till. Vi blockerar vår ut i fälten och vi åter en runt och så fettlar han för Patrik Johannesen som smekkar till mittloviner och foten där. Och fram vid målvärden och i tomten ned till 3-1 till AB. Patrik kör AB kör attra. Vi har kursiet till Björn Mittlom and then det till Ottna till Absalon Atlan Sedefera mot Brostheim Marsenon. Littran så gärna för det. Och Hegen tvärs ner så den. Att den rimmar Björn för Hegen. Oj en chans han smäcker till under Hegen men han fick foten eller handen av bollen här så ränner AB får bollen mot Patrik. And then det kommer Mittlom Littran ut mot den Temmiran vi runt så stilla ut Salmond ut mot till Absalon. Absalon Littran så in i fältet men här är Roe Danielsson för vi hört någon bollen i spel höger så i TP Absalon in i fältet Araga Brostheim matche upp på loft Björn får han så ordla veck signar vi hört någon för en kall men spelar kvar den och så är det ett jag vet inte vad det var skott eller en mittelting mittelskott en gip nästan från Absalon som får himmel högt och så på majsne målspark till AB. Ståan är alltså 3-1 till AB. Målskyttare har varit Dan och Søyle, Rasmus Dan Sørensen, så gärna minka i TP och Monon, det var Heine Mikael Morsen som skorar till målet och så har Patrik Johannesen skorat till 3-1 till AB. Dimitri vi hört någon framåt mine Taiti Justinsen Sedefera fram till den lägger ner till Signar Olsen fintar för Boy Karl Nielsen kan göra så Brostheim match över Hilton fintar jag och lägger nu till Absalon vi hade det Ado ett rimmarmål från Albert Ado ett öjla gott inlägg från Absalon Signar vann första bollen lägger out till Absalon som Litjam följt inför det och Ado frammarkören tvätteske vi hade någon bollen och stod han ut i målhöppne till 3-2. Nu går mangla cirka 11 minuter av vanliga like to Udjuvika. AB sätter Bjarka Nilsson där och höger så Atlas släpper på över tacklar Ragnar Johansson. Ragnar sätter för så genom kort frispark att center framför i halva TP hållarna ute i vänstra side. Stod han alltså 3-2. Här blev Sindre av en målvarsne. TP ränner en långa center fram efter. Bollen kom för fötterna av Ottna. Här att i vägen fram till Endente lyfter fram till den till Salmond ut höger side till Absalon kan göra han. Atlas släpper till inlägg. Tar vi hinnebeinen stegen fram till Ado utanför fältet. Det så Danne Søyle fram efter med här som Absalon för det. Nej, Simon vinner bollen från honom. Flatt fram efter till Patrik. Patrik och Simon vinner tre. Sänder en sändning ut på Simon Kvajan. Atlan ut till Patrik. När ska till Danne Søyle. Men så igen det Patrik som mittlar för en kall. Simon bollen in i fältet lite grann men här är det. Åttna vi hade någon så där en den fram till Salmond en himmel hur han bort fram efter här vinst så men här är Anton TP är ju lötne. Inkast till AB och har spelat i 1 minuter och stod han 3-2 till AB. Karin Nielsen. Oj, kom harsten rich här Heina Mikael Morsen men frispark blev inte dömt. Det blev frispark och Lusen satt ner tar vi
Patrick blev koppavur. Och här så Karin Nilsson som kan ta sig av tog. Dimitri fer fram och bidrar om att lyfta bollen inom vägen till sin. Karin Nilsson gör klaran. Han gör just det, men han kommer inte någon långt. Och den vi har någon fram till Heine fram till Titus Sinden. Och så sätter han Ferra. Så är det 4 mot 4 här på en Titus Sinden. Sen sätter Ferra inom vägen Atlant till Ado. Men här kommer Jonas Stengaard med dem. Fintar sig fram efter med bollen kommer någon efter. Helt gör Arna för ut. Fer så igen fram efter Sjölvor. Langa sändning inom vägen Atlant till Bjarska Nilsson. Men sändningen är för långt. Och här kommer Majepi ut. Majepi ut på mannen. Gippar han himmalökt fram efter. Atlant till Dindin. Listran vi är med här i Roe Danielsen för i eisen vi hade någon upp mot mig är det så Ragnar Johansson vi hade någon fram till Tait Justinsen skärma bollen väl och står en tröst fram och kall. Ja, det är inte det bänt. Tar tacklas och en 2-3 tacklingar var här i enom. Tait slapp inte ur det omringar av flera abjärnon. Ragnar Johansson tar stort inkast. Åter till Ragnar Listran så igen i vägen Atlant till Ado. Roe Danielsen vi hade någon. Ut av Atlant inkast. Inkast till TP. Araga Brosta matche. Ute i vinstre suje. Ragnar ska ta det inkastet. Fram till Tait Justinsen till Ragnar in i fältet. Snittar vi av Dindin. Så är det samtidigt Listran upp mot mig. Absalon till Åttna. Åttne, Listran framåt till Dindin. Vi har någon att någon Dimitri till Ado. Men Dimitri kommer vi har någon för det här. Upp jag mine, Patrick, över till Bjarska. Bjarska och folk vill så helt ut i vänster så är väl där kan ut i höger så just det om owner sending ut av någon till inkast. Efter en skifting så är det nummer 9 Søren N. Samuelsen som ska in. Och han kommer in för nummer 12 Simon Samuelsen. Søren N. Samuelsen för Simon Samuelsen. Eller Simon E. Samuelsen. Ja. Och till inkast till TP. Och Mia TP hållna. Ragnar teker det 8 till Malveren Chassi. Joslein. Littren av langat sendig ut mot högsuje. Här är det som inte mer Søren en sammansen som skallar han ut av. Inkast till TP. Salmondor. Släpper sig förbi Aron Clemensen. Drever att han efter. Ut om atlar han till Absalon. Men han atlar för Jan ut av till inkast. Appian Blacka framåter. Här är 8 för vi hade någon. 5 minuter efter av vanliga like 5,5. Signar Olsen vinner heter här. Heine fram till Salmond smäckar han sen lagt fram med det träffar han i shortlot. Hejen kommer ut om honom. 2-3 ut till Jonas. Så har det att K och gör 8-2-0 mot HP. Så bollen kommer ut till Bjarka Nilsson sätter för man verkligen han är vrånga visst här nu. Vad gör han lägger flatt ut fram men här är det Absalon vi träffar han shortlot and then till Jumron till Joppar gippar han ut mot höger så till Salmond för lagt han över till Dindin en långa boll fram till Ado för om Mikrinjom. Sätter Ferra ut mot vänster så är Hilton center driver efter folk visar ut i borren och så är efter Hilton man har bollen en smackar till flatt men han fer fram vid målen en goda meter eller så ut i vänster så Här är en spänningur och luften här kan allt hända. Stod han en 3-2 till AP. AP han smäcker han fram efter mot vänster så Samtri fram till Danne Söyle vänstra hängsliga Atlas förbi Salmond Eisne men där släpper han inte inkast till AP. 4 minuter plus att läsa efter.
Samtidigt smäcker han fram till Patrick. För ut mot alla platsen. Absalon i höllen någon. Och bollen har vi ute till inkast. Halt vi har några platser här ute i högre vägen så i TP. Heine, vi Hilton, 4-12 bält fram till Dintin. Signar Olsen kommer i och lägger han livet i vänster till Ragnar Johansson för en fett vid Hasson. Ja, det gör han, ja. Och han fyrir igen vidare igen, var så 2-9 för att få fett innom. Efter till Endente lyfter fram efter Atlant Ado, Dimitri är i hötten. Inte så långt, vi har Taito Justinsen här. Upp mot Ado, efter Dimitri som är för så sänder alla bollen fram till Bjarka Nilsson. Bjarka vinner om Endente. Om man får fett efter fram till Patrick som är i offside position. Frispark till TP. Frispark till TP. Ragnar fram till Åttna en sändning fram efter. Akra upp om Karan Nilsson så där tajt just in sen ur Spushkon. Oj så Spushkon. Nöjst att färmål backlinje. Här vill det fokusera två avbärare mot honom för utmål hålla platsen någon. Lägger han ut till Ragnar Johansson. Ragnar i hela atromsche smart till tajt just in sen smäcker han långt för och högt till nägar det bäga på han. Och här inleder han färra atromsche till målspark till AB. Så närskar åker att ha bara är 2 minuter efter att spela. En har inte säga att fjärdomaren har markerat något som visar kvart och vi lagt att rätt. Men det här är det kvar löte. Hej Stenberg vid målsparken. Det är dramatik i luften här ute vid Vika. Danne Söyle vänstra släpper förbi Signar Olsen. Han tvärtar till Tony och vinner bollen efter. Men bollen kommer bara över till Jonas Stenberg. Jonas tror faktiskt ut i bollen. Och så är han väl häktad över. Här må vara godkast. Här må vara godkast till... Nej, spelkort vidare. Han är ostackad där så. Att han var löj att han skulle spela för lunch vidare och så bruksla. Grovt frispark och klockor rent godkast till Ragnar Johansson. Eidavera, men... Halde faktiskt att han släpper. Han släpper. Nog så helt gör det här så stunden man säger att det är alltså ett guldkort till Ragnar Johansson. Det kunde inte vara flera meningar om. Men omkursvängna så sa domaren inte det. Eller han lät affära. Dan Söyle. Just klar han bänt och brottstajar hot någon ute i höger sjö. En halva meter från att vi kanske minne. Tvärmanstand med någon. Så som frispark över Adam. Välen för det och här är det Absalon vi hade någon utom hotna spark ut i vänster så i lappe. Så är det halva minuter efter av vanliga lägtøy. Jag har inte sett några markera för att vi har lagt att rätt. Har man kanske varit lite stort till Danne Söyle utfra till Patrick Haltien smäcker han inför det att lära mot handlar honom upp på målet till målspark till TP. Så är det inte nog då i TP att ge och det ska pressas fullt då från min i det Aron Clemensen till samtidigt lite om att han och så såg jag 2 minuter. Endast 2 minuter är lagt att rätt. Nog så lite halta TP-hjärnor. Men ja, så det tajt just in sen. Fram till Heiner den lätt han ut mot vänster till Ado. Jonas Stenberg teker Bjarka Nilsson vi så där Danne Söyle smäcker han fram efter utav till inkast till TP och går fram in i övertyna till bara 2 minuter som blir lagt där rätt. Åtne Örvarsson lyfter han fram efter till den vinner i chans att duellerna mot Roa Danielsen. Samtidigt rönnar lite av vidare här där så TP-arna med fram till mot höger så i Atlant den vinner han. Under truste från 2 mån här vad gör han? Lägger han av atträttet till Heina Mortensen. Heina lite in i fältet men här är Jonas Stenberg till Bjarka Nilsson. Gippar han bara borstor. Bollen för ut. Han är i spel här helt attre Einar Holve, Ragnar Johansson i vänster sida. Lyfter han fram efter Atlant till Tight Justinsen.
Dimitri för kort. Ado! Tvätte ju flukta bollen man, men han får nog under bollen här. Så är det en utskiftning ska göras till Sandri Ferro som ska ut, nummer 12, Sandri Ferro. Och in kommer Martin Midjord. Det är alltså Apel som skiftar ut, Sandri Ferro för ut. Och han brukar köra om det alla tatuer han kan. Och in kommer Martin Midjord. Så har AP eisen gjort alla sina utkjømtingar. Og jeg vet ikke hva det er ferdig av egatøyene som domaren har lagt seg at, men det kan ikke være helt vittla. Men jeg husker etter 1 minutt i ødelførerne, det må være her om. Domaren hukte etter klokkene med han heien gjør så klart til å teke det her, og utskiften som ble fremt. Så jeg husker det er kanskje 1 minutt, 1 liten minutt etter at spille her ute i Vika. TP botten egnar halve litt fram til Ado. Vi hadde en atromkje Atlant til din. Dimitri Tveitsch Atriao sparkar fram til Patrick. Patrick driver etter mot egnar halve. Atlant fram etter. Men her får han ut om til inkast til AP. Det skal Jonas Stenberg ta Atriao. Så da Patrick och Tanver Fälte han vill tackla av Signar Jolsen ut till och här flyttar i damaron Destron i Lochon AP vann Deston 3-2 mot TP. Nu är här kommer upp på 8 steg och nu så att NSOI helt sent til Deston har lagt seg 8-1-0 mot Skala. Wutchinger fører 3-1 mot UF, og KU fører 2-0. KU 2-0. Og Abjarnor tar renna i mot fjärparna och chasser och vinka Adler hand i hand öliga fängner om att ha koppa TP här i det men ser ut från första halvlek så var AP nokta vanda Maralie. TP kom inte ordentligt igång för en helt i ändan av förra halvlek och så igen var det kanske ta bättre li i örnhalvlek och runt jag lägga högt trust och finns ju en massa av mål finns ju så eisne ett mål men Myra blev det alltså inte till. Så har Bjarne finnes eisne, og så tog enda det vi at AP vann, det stod 3-2. Og målskyttar, det var Danne Søyle som skåret fri AP til 1-0 og i 8-3 minutter. 2-0 ble det til Rasmus Danne Sørensen skåret i stort at han har i 41 minutter, men bare 2 minutter at han har i 43 minutter stort Arne Holleik. Fick Heine Mikael Mortensen jauna för TP. Så skulle vi spela i en 6-4 minutter. Ta var 8 mål och hesefärna vet jag att vara med och AP Patrick Johansen som skorar i ett trunkaspel till 3-1 och så tror jag att allt var outgjort men det blev spännande i bara 30 minuter så att ni tar värde Albert Ado som fick minka månen till 3-2. Men mer mål kom inte här ute i Vika i dag.